Idag ska vi prata om levande donation med Jessica Smolander. Hej Jessica och välkommen. Tack för inbjudan. Jag tänkte att du får börja med att berätta lite kort om vem du är och vad du arbetar med. Ja, jag är njurmedicinare och arbetar som biträdande överläkare på njurmedicinska kliniken på Danderyds sjukhus i Stockholm och nu även på transplantation på Karolinska. Det vill säga jag både utreder donatorer och följer upp dem efter donation. Om vi börjar lite grann, Jessica, och kika på hur statistiken ser ut för levande donation. Hur stor del av alla njurdonationer och transplantationer skulle du säga är från levande donatorer? Ett vanligt år så njurtransplanteras cirka 450 personer i Sverige. Och av dessa får en tredjedel sin njure från levande givare. Och till dem räknas då även de levande donationer som gjorts inom njurbytesprogrammet STEP. Är det ni som på njurmedicin som lyfter från, om ni har en patient som är i behov av en njurtransplantation, är det ni på njurmedicin som lyfter själva frågan om levande donation till den här patienten? Ja, eftersom njurtransplantation med njur från levande givare är förstahandsval. Och vi brukar försöka ta upp frågan för tidigt innan det är dags att starta någon transplantationsutredning. För att en njursjuk i lugn och ro ska kunna prata om sin njursjukdom och behovet av framtida njurtransplantation med sin omgivning. Vissa har inte ens berättat för omgivningen att de är sjuka. Och det är ju möjligheten att för de personer som är intresserade av att donera att de ska hinna få information, betänketid, möjlighet att ställa frågor och sen till slut donatorsutredas om de så önskar. Och ibland så skickar vi ut donationsbrev till en eller flera personer i den njursjukas omgivning med information om donation, länkar till mer information och så kontaktuppgifter om man vill kontakta oss för att få veta mer. Ungefär i vilket stadie av en njursjukdom så brukar ni lyfta frågan om levande donation? Man kan säga så här, om vi tar bakifrån så brukar man börja transplantationsutreda den som är sjuk när de har ungefär 15% kvar av njurfunktionen, alltså GFR 15. Och om man vet att det finns progress här, man ser att värdena försämras. Och det tycker jag är lite för sent för att börja prata om levande njurdonation. Jag tycker man ska börja prata om det här med de patienter man vet kommer progredera de kommande åren. Redan kanske när de har 20-25% kvar av njurfunktionen. Det vill säga det kanske är några år kvar till transplantation. Men att man liksom börjar prata om det här när det inte är så påtagligt och liksom läskigt just här, där och då. Är det vanligt att man har en närstående som vill donera njure? Ja, jag tycker att det svåra ofta är för en njursjuk att ta upp frågan om njurdonation i sin omgivning. De flesta människor i allmänheten känner kanske ingen med njursjukdom och har aldrig fått frågan om donation. Men när de hamnar i den här situationen och får frågan så tycker många att det känns ganska självklart om att donera om man är tillräckligt frisk för det. Och när den här informationen liksom väl nått ut till de närstående är det ändå många som har en eller ibland flera personer i sin omgivning som vill utredas. Men däremot får ju, som jag tidigare nämnde, endast en tredjedel sin njure från levande givare av olika anledningar. Ens anhöriga kanske är för sjuka för att donera eller bor utanför Sverige i ett land där man inte kan erbjuda livslång uppföljning på njurmottagning efter donation. Och sen finns det personer som har sin njursvikt på grund av ärftlig sjukdom och där flera personer i släkten har sjukdomen. Det vill säga det finns färre donatorer i just den familjen. Och där måste man liksom tänka på vad som passar bäst för just den familjen. Ibland är väntelistan ett bättre alternativ eller det enda alternativet. Men där det finns donatorer att utreda så finns vi ju här för att liksom resonera kring vem som bör utredas i första hand. Kan vem som helst bli levande donator av njure? Ja, det finns nationella riktlinjer för utredning av potentiella levande donatorer. Det vill säga hela Sverige gör likadant. Och på det stora hela kan man säga att man ska vara vuxen och frisk själv. Man ska inte ha nedsatt njurfunktion, högt blodtryck, för högt BMI, diabetes,
cancer med några få undantag, återkommande njurstenar eller obehandlad psykisk ohälsa eller missbruk. Och man ska vara beredd att sluta röka minst 6 veckor innan operation för att minska komplikationsrisken. Och som kvinna ska man helst ha fött sina barn innan, eftersom det är ökad risk för havandeskapsförgiftning vid graviditet efter donation. Man måste inte vara besläktad men ha en nära relation. Och man kan även donera en njure anonymt. Vi har ett par per år i Sverige varje år. Och det man ska veta är att donera en njure utbyte mot ersättning, det är förbjudet eftersom organhandel är olaglig. Finns det någon övre eller undre åldersgräns för att bli donator när det gäller levande donation? Nedre åldersgräns är egentligen 18 år, som jag sa, man ska vara vuxen. Men det är ändå endast i undantagsfall som vi accepterar donatorer under 30 år. Eftersom en så ung person ska leva så väldigt många år med endast en njure. Och då brukar vi höra om det omgivningen finns någon annan som kan utredas i första hand. Ett av undantagen är unga föräldrar i liksom 20-årsåldern som vill donera till sitt njursjuka barn. Och där finns det nästan alltid en självklar donationsvilja hos föräldrarna. Ibland tar man far- eller morförälder i första hand och sparar föräldrarnas njurar till en eventuell liksom retransplantation, alltså transplantation nummer två, eftersom en donerad njure inte håller livet ut och det barnet då kanske behöver en ny njure i 20, 30, 40 års åldern. För övre åldersgräns så finns det egentligen inte någon övre åldersgräns. Det är ganska vanligt ändå att 70-75-åringar donerar till en partner, barn eller syskon. Det är däremot samma friskhetskriterier som gäller, förutom att lätt förhöjt blodtryck som är under kontroll med en blodtrycksmedicin kan godkännas i den åldersgruppen. Om det är nu så att man funderar på att man vill donera en njure, vart ska man vända sig för att anmäla sitt intresse? Du kan alltid vända dig till en njurmottagning i din egen region och på det sättet komma i kontakt med en donatorssjuksköterska för att kunna ställa frågor och anmäla intresse. Och om det är så att du råkar ringa till fel mottagning så blir du då omdirigerad till den du hör till. Och viktigt att veta är att du behöver inte ha bestämt dig för att donera för att kontakta oss. Och ibland får man komma på ett nybesök till läkare för att prata igenom vad en donation innebär innan man börjar någon utredning. Ett annat sätt är att berätta för den njursjuka att du är intresserad så att dennes läkare kan skicka remiss då till rätt njurmottagning för en första kontakt och eventuell utredning. Du säger nu att jag som behöver en njure bor i Stockholm och min tilltänkta donator, eller den som vill utreda som tilltänkt donator, bor i Kalmar. Vems sjukhus är det som gör donationsutredningen? Det är donatorns njurmottagning, alltså där donatorn bor. Donatorn ska inte behöva åka till Stockholm för att utredas. Däremot sker ju själva operationen, alltså donation och transplantation, där den njursjuke bor. Om man är intresserad nu då och har anmält sitt intresse för att man vill utredas som levande donator, vad är det som händer då? Ja, då får man först ett telefonsamtal från vår donatorssjuksköterska för att liksom säkerställa att det inte finns några kända sjukdomar som kontraindicerar donation. Och även lite frågor om vem du är och hur du känner mottagaren. Sen bokas man in till ett nybesök till läkare. Och inför det besöket, alltså i väntrummet, fyller man i en hälsodeklaration. Och under besöket får man svara på massa frågor om sig själv, sin sociala situation och hälsa. Man får information om hur utredningen och operationen går till och hur uppföljningen efter donation ser ut. Vi gör en kroppsundersökning och tar längd och vikt för att räkna ett BMI och mäter blodtryck. Det är steg ett. Men vad är det mer för prover och undersökningar som ingår i en sån här utredning? Om allting känns bra efter det här liksom nybesöket och vi inte ser några uppenbara hinder till att donera så kommer man överens om när
att man får lämna liksom inledande screeningprover som vi kallar det. Det är blodprover och urinprover för både njurar, lever, inflammation, blodvärde och med mera. För att liksom kolla att man är till synes frisk. Och om allt ser bra ut så går man vidare med ett så kallat iohexol clearance för att på ett noggrannare sätt mäta njurfunktionen. Och så får man göra en så kallad sockerbelastning för att se att man inte har tendens till diabetes. Och om allt ser bra ut där så får man träffa vår kurator och sen tar man korstest. Och korstestet, det är ju för att se om ni immunologiskt matchar varandra. Sen bokar man in lungröntgen, skiktröntgen av njurarna. Och så gör man antingen ett EKG eller ett sånt här arbetsprov, alltså cykelprov med EKG. Och sen är det ytterligare några blodprover för vissa virusinfektioner, blodets leveringsförmåga, sånt som är av värde inför själva liksom donationen och operationen. Men över 50 år tar vi PSA på. Och sen beroende på vad man har med sig i bagaget så behöver man komplettera med andra undersökningar. Ibland kan det vara lite gränsfall på blodtryck och då kanske man får göra en dygnsmätning av blodtrycket till exempel. Och är det så att man väger för mycket, alltså man har för högt BMI, så kanske hela utredningen startar med att man under ett halvår behöver gå ner i vikt innan man ens tar några prover. Men sen när utredningen är färdig så skickar vi en remiss från njurmottagningen till transplantation. Och så går de igenom den utredningen, bedömer om man behöver komplettera med något. Och när allting ser bra ut så kallas man till donatorsbedömning när även mottagaren då är färdigutredd för transplantation. Det är ganska många steg man ska gå igenom här. Hur lång tid brukar den här utredningen ta i snitt? Vi brukar säga att den ska ta 3-6 månader. Ibland, speciellt om det är lite bråttom för den som ska få njuren, så kan man som donator ibland känna att man vill att det ska gå snabbare. Men i efterhand så är man ändå ganska glad att det tog de där 3 månaderna eller vad det tog, för att det är ändå mycket som ska hinna sjunka in och man ska gå på många undersökningar och så. I enstaka fall tar det kortare tid. 3-6 månader. Men man som levande donator ska man vara fullt frisk och ha minimala risker att utveckla så att säga, svår sjukdom. Men hur säkerställer ni det? Ja, det är ju ändå en gedigen donatorsutredning som är nästan som en alltså hälsokontroll med många blod- och urinprover, hjärt- och röntgenundersökningar som visar om man är frisk här och nu. Kvinnor ska dessutom kunna visa att de har varit på mammografi och gjort cellprov inom screeningen. Under en sån donatorsutredning får man räkna med att vi ibland hittar en sjukdom som man inte visste att man hade. Till exempel början till diabetes eller högt blodtryck. Och vi kan ju inte med säkerhet säga att donatorn aldrig under livets gång kommer att drabbas av någon sjukdom som kan påverka den kvarvarande njuren. Men man har en livslång uppföljning, alltså årliga kontroller på njurmottagningen efter donationen för att hitta sådana sjukdomar i tid och sätta in eventuell behandling innan sjukdomen påverkar njurfunktionen. I några fall finns det ju, när man kanske är sjuk, kanske man har en eller flera potentiella levande donatorer. Kan man utreda alla donatorer samtidigt? Ja. Men det gör vi endast i utvalda fall. Oftast räcker det gott och väl att utreda en donator i taget. Men det är den njursjukes läkare som liksom resonerar med den sjuke kring vem i omgivningen som är lämplig att utredas först, som troligtvis är frisk och där det liksom passar in i deras liv. Just där och då, och då kan man göra den först. Man märker redan på de här screeningproverna om till exempel njurfunktionen är otillräcklig eller så, om det är något som kontraindicerar. Sen finns det fallet där
man kanske är tidigare transplanterad eller har mycket antikroppar, alltså det vill säga immuniserad på grund av tidigare graviditeter eller blodtransfusioner. Och där man vet att det är mer det immunologiska som kommer vara lite svårare, och då kanske man tar korstest först och då kanske på flera samtidigt för att veta vem som är liksom immunologiskt lämpad att donera. Du var inne på lite tidigare att just kuratorsamtal ingår ju i en donationsutredning. Vad är det man pratar med kurator om i det tillfället? Kurators roll är en psykosocial utredning och reflektion kring vad en donation innebär för just liksom dig, och även information om ersättning för inkomstbortfall och merkostnader. Vissa behöver sedan dessutom komplettera med att träffa en psykiater, och det är alla anonyma donatorer, alla under 30 år eller om man inte är besläktad till mottagaren eller om man haft tidigare psykisk ohälsa. Du var lite grann inne på det här inkomstbortfall man får när man utreds. För som levande donator tillbringar man en hel del på sjukhus och blir borta från arbetet och liknande. Vem är det som står för det ekonomiska bortfallet? Ja, regeln är att levande givare av organ ska hållas ekonomiskt skadelösa. Och man får ersättning från Försäkringskassan, arbetsgivare och regionen. Alltså man ska gå plus minus noll. Då ska man ju då kartlägga sina ekonomiska förutsättningar så tidigt som möjligt under utredningen då tillsammans med kurator, och vara medveten om att det är viss fördröjning av utbetalning för liksom ersättningen så att man inte hamnar på minus där mitt i allt. Och man behöver själv ansöka om särskilt högriskskydd från Försäkringskassan vid start av utredning. Då får man ett då särskilt intyg, ett läkarintyg vid nybesöket som man skickar in till Försäkringskassan. Och sen ska man ansöka om sjukpenning i samband med själva donationen. Och så ska man alltid spara underlag som liksom styrker merkostnaden och alla kvitton och så. Men allt det här får man ändå hjälp av sjukvården kring, alltså man, som guider en vad man ska skicka in för papper och blanketter och liknande? Ja, man får hjälp. Man får ju då en genomgång med kurator och så har man kurators telefonnummer för att liksom kunna ställa ytterligare frågor, så man får hjälp under hela processen. Om vi tittar lite grann på de anledningar till att man kanske inte går igenom som levande donator, vilka är de vanligaste anledningarna? Ja, det måste jag ändå säga. Det är ofta då högt blodtryck, otillräcklig njurfunktion. I det här nationella utredningsprotokollet så finns det liksom kriterier. Så här bra njurfunktion ska man ha, så här ska blodtrycket ligga. Och då kanske man inte uppfyller de kriterierna. Tidigare var vi tvungna också att ge avslag på då positivt korstest. Det vill säga att man inte matchar immunologiskt. Men det behöver vi inte längre om donatorn och mottagaren vill delta i det här njurbytesprogrammet. Vad brukar vara de vanligaste reaktionerna ni inom sjukvården får när man tyvärr måste meddela en levande donator att de inte kan gå igenom som donator? De flesta är ju inställda på att donera om de liksom väl har startat en utredning, och då blir de ju besvikna när de inte kan eller får hjälpa. Andra blir besvikna för att de liksom inte dög som donatorer, oftast på grund av då till exempel högt blodtryck. Men det är ju för att vi vill att de ska förbli friska efter också. Det är en typisk riskfaktor som liksom kan påverka den njurfunktion man har kvar efter en donation. Sen är det ju ett fåtal som faktiskt blir lättade. De startade utredning för att visa donationsvilja men kanske egentligen kände sig lite tveksamma. Men sånt brukar vi känna av ganska tidigt, och då får man inte heller donera. Vad är de vanligaste frågorna de här donatorerna har? Donatorer är ju då friska personer, så de undrar ju ofta hur snabbt efteråt de kommer att bli återställda för att kunna jobba, träna, ta hand om familjen. Och så finns det självklart frågor om hur bra eller dålig njurfunktion man har efter en donation, om det finns risk för att man själv behöver dialys eller transplantation. Och sen ibland frågor kring just ekonomi. Då finns det ju en del personer, eller vi på MOD får en del frågor ibland från levande donatorer som vill prata med någon annan som har donerat en njure för att få svar på frågor. Till exempel kan det vara liksom, ja, men hur det känns att vakna upp med en njure,
hur snabbt man liksom var tillbaka till normalt igen och så. Finns det något nätverk eller liknande som ni inom sjukvården har för de här levande donatorerna? Alltså tyvärr inte. I Region Stockholm så ordnar vi så kallade LD-infokvällar, alltså informationskvällar om levande donation ett par gånger per år. Där levande givarpar får berätta sina historier och svara på frågor från publiken. Men jag brukar hänvisa till levandedonation.se om man vill läsa berättelser om att ge och få. Och sen kan man kolla med patientförbunden om de har något nätverk som man passar in i där man kan få träffa andra i samma situation. Hur nära in på en donation kan man som levande donator ångra sitt beslut? Ja, alltså man kan ju trycka på stoppknappen tills man ligger söv på operationsbordet. Det vill säga när som helst under utredningens gång. Vi föredrar ju naturligtvis att man säger till tidigare än så om man börjar tveka. Man ska absolut inte gå och hålla det liksom inom sig och känna att man inte vågar säga att man tvekar. Ibland handlar det bara om att man behöver mer information och svar på sina frågor. Och viktigt att veta att vi inom vården, vi tar varken ställning för eller emot, utan vi är och ska vara en helt neutral part. Det är viktigt att komma ihåg, tycker jag. Och jag brukar tänka att alla faktiskt inte ska donera. Man kan ju finnas där på andra sätt för att stötta den njursjuke. Har det hänt någon gång att en donator har ångrat sitt beslut efter donation? Ja, studier visar att de allra flesta mår bra efteråt och inte ångrar sitt beslut. Majoriteten säger till och med att de skulle göra det igen om de hade liksom extra njure att donera. Men det finns en liten andel som mår sämre efteråt. Och det är oftast i de fall där donatorn inte har en så nära relation till mottagaren. Eller om det gick dåligt för mottagaren, att det blev komplikationer och njuren inte funkade som planerat. När man gör de här utredningarna så är det väldigt viktigt att allt ska vara konfidentiellt. Det vill säga att om man själv är sjuk, ens utredning, man pratar inte liksom om det, utan det är strikt konfidentiellt vad som sker i de här utredningarna. Vad är det som gör att det är så konfidentiellt? Ja, alltså det är medicinsk sekretess som gäller. Så man får aldrig ge ut medicinsk information till någon annan än den berörda parten, alltså patienten eller donatorn själv. Och dessutom ska donator och mottagare utredas av olika läkare för att alla inblandades intressen ska bevakas. Den som utreder mottagaren vill ju att mottagaren ska bli transplanterad så snabbt som möjligt, och jag som utreder donatorn vill ju säkerställa att den här donatorn är frisk och verkligen vill donera och att allting går rätt till. Om donatorns utredning avbryts av någon anledning, då får mottagaren endast veta att den är avslutad, men inte varför. Utan personen som utretts för donation då väljer själv vad hen vill berätta. Så vi säger aldrig anledningen. Det är ju flest kvinnor faktiskt som är levande donatorer. Varför tror du att det är så? Ja, jag var faktiskt tvungen att googla på det och hittade bland annat att en studie från Uppsala visar att liksom, kvinnors positiva inställning till donation beror på att de vill hjälpa och för att omgivningen förväntar sig det. Och för män är motivet mer att de känner en moralisk skyldighet. Men att det är mindre skillnad när donationen är till ett syskon eller ett barn, då är det faktiskt fler män som donerar. Just på min egen mottagning har jag nu utrett lika många män som kvinnor, och jag själv har inte upplevt några större skillnader i anledning till att man vill donera. Sen ska man också komma ihåg att det faktiskt är fler män som är njursjuka, så att det blir ofta då fler kvinnor som donerar. Finns det någonting du kan säga om hur man som levande donator mår efter att man har donerat en njure? Alltså generellt ganska bra. Många säger ändå att de hade liksom mer ont än vad de trodde att de skulle ha. Alltså liksom första veckorna, det är ändå kirurgi vi talar om. Så att man får ju räkna med att man behöver ta smärtstillande, att man inte kan träna eller lyfta tungt de första 6-8 veckorna. Man går ju hem efter ungefär 5 dagar, så att, och klarar
sig hemma, men att man är liksom, ja, får ta det lite lugnt hemma då. Och man får hjälp av en fysioterapeut på vårdavdelningen för att liksom komma igång och visa hur man tar sig ur sängen efter en bukoperation och så. Och vi uppmuntrar till att man ska ta dagliga promenader och så. Sen tycker jag att många beskriver en trötthet, alltså att de blev mycket tröttare än de trodde att de skulle bli. Nästan lite så här utmattningskänsla just när de kommer på en månads besöket. Tycker jag många beskriver det, inte alls alla, men man trodde att det här var en quick fix, man bara donerar en njure och sen är man på banan igen och lever sitt vanliga liv. Men många känner att det, ja, det var bra att vara liksom sjukskriven en månad. Vid tre månaders besöket är det i princip ingen som säger det, så då har ju tröttheten redan gått över. Så det brukar vara mellan de besöken man känner sig helt återställd. Den kvarvarande njuren går ju liksom, kompenserar ju till viss del för den donerade njuren. Hur lång tid tar det innan man kan se liksom effekten av att den kvarvarande njuren är back on track, eller vad man ska säga? Ja, vi tar ju då, alltså vi har ju noggrant kollat vad man har för njurfunktion innan donation. Man kollade med både liksom kreatinin och cystatin C vid två tillfällen, och man gör det här som heter EOHEXOL clearance, så man vet. Det här har vi som utgångspunkt. Och man tittar även på den här skiktröntgen av njurarna, att man har ganska sidlik funktionen. Och då just efter donation, då tar det lite tid för den kvarvarande njuren att liksom börja kompensera, som du säger. Man tar ju kreatininvärde då även på vårdavdelningen, men det säger ju inte så jättemycket just i det liksom akuta skedet. Sen tar man ett kreatinin vid en månad, och vi brukar det fortfarande var lite förhöjt, och sen vid tre månaders besöket efter donation, då tar man både krea och gör ett nytt sånt här EOHEXOL clearance, så då brukar man se ganska bra liksom så här, vad hamnar det på efteråt. Mm. Vad är de vanligaste komplikationerna för en levande donator? Ja, alltså i anslutning till alla typer av operationer så finns det ju risk för sårinfektion, urinvägsinfektion och i ovanliga fall blodpropp, alltså vanliga kirurgiska komplikationer. Vi tar en hel del prover för att kolla just blodets blödnings- och levningsförmåga i utredningen för att ta reda på om just du har ökad risk för blodpropp, för då ger man förlängd behandling med blodförtunnande efter operationen. Alla får det under vårdtiden då på sjukhuset, men vissa behöver fortsätta med det efter. Bra vet att ingen i Sverige någonsin har dött till följd av njurdonation, alltså på grund av själva operationen. Och på lång sikt så finns det en liten ökad risk för att utveckla högt blodtryck och nedsatt njurfunktion. Och där kan man ju också tänka att, jag nämnde det här i början med att är man väldigt ung när man donerar, måste man ju leva hälsosamt i väldigt många år liksom, för att minska just den risken för att, ja, att man inte går upp i vikt och ökar risken för högt blodtryck och diabetes. Alltså sånt som inte har något med donationen att göra, men som skulle kunna påverka njurfunktionen för att liksom minska risken för njursvikt senare i livet. Och det vi liksom aldrig kan garantera är ju att man inte själv drabbas av en helt egen njursjukdom, alltså någon inflammatorisk njursjukdom. För de brukar visa sig mer så här 60-70 års åldern. Men då får man ju exakt samma behandling själv. Och kan behöva liksom transplanteras, men det är ju en ytterst liten risk. Är det någon i Sverige som har då precis på grund av att man har donerat en njure fått svår njursvikt och behövt hamna i dialys och blivit transplanterad? Jag kan inte siffrorna i Sverige, men det finns internationella studier som visar ja, det är liksom viss ökad risk, men många år efter donation. Många studier har ju kollat på kanske 5-10 års sikt, men är man 30 när man donerar vill man ju kanske också veta vad som händer när man är 60. Så att det, ja, det kommer publiceras mer data på det, men man ser att det är lite ökad risk jämfört med liksom befolkningen i övrigt. Om man bara tar de som har donerat en njure och liksom hela befolkningen, då har man faktiskt mindre risk att hamna i dialys. För man är ju utvald frisk person när man ska donera. Men om man däremot har liksom en lika frisk kontrollgrupp, men som
som de inte donerar, då har man lätt ökad risk för njursvikt senare i livet än den andra liksom friska kontrollgruppen. Som levande donator, erbjuds man då någon extra försäkring eller liknande utifall att man, det skulle vara något som går för fel vid operationen eller kanske senare i livet då, som kan härledas till att man har donerat en njure? Ja, där får man också information om från kuratorn, men man omfattas av patientförsäkringen LÖF som har då ett särskilt försäkringsåtagande avseende skador vid donation och då även om man själv skulle drabbas av grav njursvikt i framtiden. Som donator, hur länge blir man kvar på sjukhuset ungefär efter donationen? Ja, det ser lite olika ut i landet. Jag har hört att i Göteborg så går man hem bara efter ett par dagar. I Stockholm så är man kvar i snitt 5 dagar. Man opereras på en onsdag och går hem på måndagen. Och vad gäller sjukskrivning som levande donator, hur ser den ut efter operationen? Ja, vi sjukskriver alla 4 veckor till att börja med och då efter 4 veckor kommer man ju på sitt första liksom återbesök och då får man ju ta ställning till om man behöver förlänga. Men 4 till 6 veckor brukar inte Försäkringskassan liksom bråka om. Sen ska det finnas särskilda skäl till fortsatt sjukskrivning efter det. Men de flesta brukar ju känna sig helt okej och vilja återgå i arbete efter 4-6 veckor. Det beror ju väldigt mycket på vad man har för typ av arbete. Har man ett fysiskt tungt arbete och liksom röjer skog och annat, då ska man då vara sjukskriven 8 veckor för att man inte får lyfta tungt. Så att det görs en individuell bedömning, men man ska räkna med att 4 veckor. För vissa är det ju mer så att man faktiskt behöver inse att man ska pausa sitt liv lite i 4 veckor, att man inte kommer åstadkomma exakt det man brukar åstadkomma. Det är bra med sjukskrivning i 4 veckor också. Du var inne på det här i början att man följer ju upp de här donatorerna under hela livet. Hur är det några speciella uppföljningar man gör som donator? Efter en donation så är det i alla fall i Stockholm, då är det transplantationsklinik som följer upp donatorerna i de första 3 månaderna och då kommer man på prover och besök efter 1 månad och efter 3 månader. Och vid 3 månader gör man ett sånt här nytt UXOL clearance för att se hur mycket njurfunktion man har kvar. Och då remitteras man tillbaka till sin njurmottagning för fortsatt uppföljning. Men man har inte ett läkarbesök förrän ett år efter donation. Så det blir ett ganska stort glapp däremellan. Men kuratorn ringer vid 3 månader och då får man ju också höra om det liksom finns skäl till att man behöver komma på ett besök innan det där ettårskontrollen. Men sen är det då årliga kontroller, det är som en hälsokontroll, man lämnar prover inför det och då kollar man på just allt det. Alltså njurfunktion, att man inte har fått diabetes, blodtryck, man tar urinprov för att kolla att man inte har tecken till som egen njursjukdom. Och det kan vara till besöken kan vara till donatorsjuksköterska eller till läkare, det beror på hur bra njurfunktion man har. Det finns ju en viss tendens till att antalet levande donatorer minskar. Vad tror du att det beror på? Vi tittar ju i då svenskt njurregister, SNR, för de ger ut årsrapporter och då ser man att antalet levande donatorer minskade under 2020. Och det tror ju jag var för att de flesta transplantationsenheter faktiskt la ner alla transplantationer med levande givare under första året av pandemin. I Stockholm fortsatte vi dock med detta och det gick bra. Sen är det ju så rent generellt att det här är ett ämne som hela tiden måste synliggöras på något sätt för att folk ska få mer information och känna att det är något de själva skulle kunna tänka sig att göra, att man får mer kunskap om det helt enkelt. Inom sjukvården, tycker ni att det är viktigt att säga att arbeta med levande donation? Absolut. Och det finns ju alltid saker att förbättra. Hos oss försöker vi kontinuerligt förbättra liksom alla delar av den här processen för att det ska bli så bra och smidigt som möjligt.
Men det är också viktigt med liksom samordnade insatser på nationell nivå så att vi gör lika i hela landet, tycker jag. Och i fjol så bildades det faktiskt en nationell arbetsgrupp med uppgift att förbättra olika aspekter av levande donation. Till exempel förenkla förfarandet med ekonomisk ersättning. Och inom Socialstyrelsen finns något som heter Nationellt donationscentrum som ansvarar för nationell samordning, ger stöd till hälso- och sjukvården, sprider kunskap om donations- och transplantationsområdet både till oss som jobbar med detta och till allmänheten. Men ja, man kan alltid förbättra det ytterligare. Du Jessica, känner du att det är någonting som du vill tillägga eller som du känner att jag har missat, fråga dig om? Nej, jag känner mig ganska nöjd. Tack för att jag fick vara med. Ja, men Jessica, stort tack för att du var med och berättade just om levande donation och hur utredning går till.